Jag ska lösa de här ekvationerna och svara exakt. Så i A här så subtraherar jag 3x på båda sidor. Så då får jag x upphöjt till 3 minus 3 stycken x som är lika med 0. Jag kan faktorisera ut ett x här, så får jag x parentes x i kvadrat minus 3 är lika med 0. Och det här är lika med 0 när x är lika med 0, eller när parentesen är 0, och det är det ju när x är lika med plus minus roten ur 3. Så där har jag mina tre rötter. Sådär. Om jag vill så skulle jag kunna skriva det här som x1, och så skulle jag skriva x2 är lika med roten ur 3, och x3 är lika med minus roten ur 3. Men skriva så eller skriva så, det är samma sak. Sedan i B-uppgiften, här har jag e upphöjt till x är lika med 3. Och då är frågan, vad är x? Ja, då får jag skriva så här att x är lika med ln 3. För när jag trycker ln på någonting så hittar jag ju, eller jag söker den bas, eller förlåt, den exponent som talet e upphöjt till ska bli den här siffran 3. Så därför, eftersom min exponent är x, så måste x vara detsamma som ln av 3. Och här har jag i C så har jag att LG av x är lika med 3. Det betyder alltså att jag har ett okänt tal x som, om jag tar LG på den, så får jag att exponenten till 10 upphöjt till ska vara 3. Det vill säga att talet x är alltså 10 upphöjt till 3 som är lika med 1000. Så x är lika med 1000 skulle vara mitt svar i C. I D så kan jag välja att antingen använda ln eller lg, och det är fördel att använda lg här, och jag ska alldeles strax visa varför. Det här kan jag skriva om som lg 3 multiplicerat med x som är lika med lg 10. Och så sen så dividerar jag med lg 3 på båda sidor, så får jag att x är lika med lg 10 delat med lg 3. Och nu är ju frågan, det här kan jag faktiskt förenkla. Och hur ser det ut då? Jo, lg 10. När jag skriver lg 10 så är ju frågan, vad är exponenten till 10 upphöjt till som ska bli 10? Och 10 upphöjt till 1 är ju detsamma som 10. Så därför måste lg 10 vara detsamma som 1. Och här då så har jag lg 3. Så x här är då 1 genom lg 3. Så. Hade jag istället använt ln så hade det sett ut så här. Alternativ lösning, det är ju då att ha skrivit så här då, ln 3 multiplicerat med x är lika med ln 10. Och så sen skrivit x är lika med ln 10 genom ln 3. Men det här går inte förenkla på något ytterligare sätt, utan då hade det där blivit mitt svar. Men det där och det där betyder samma sak.